Den plötsliga kylan och snön har lockat fram ekorren till fågelbordet för en matbit. Men kylan hindrar inte oss från att gå vår runda i skogen bakom huset. Vi stannar som vanligt på utsiktsplatån och ser ner över Götaälvdalens industrier och motorvägar. Sen vänder vi ryggen mot buller och stim. Årets första vinterdagar, nej det kan man inte säga. Höst. Vintern 2017-2018 första vinterdagar. Ja, så får man säga. Ha, då går vi hemåt. Hemma igen ser vi koltrastarna. Slåss de om maten eller om ett revir? En av dem får ge sig och jagas bort, kanske till ett annat revir.